Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här, ja, det är ju GeoGuessr och idag ska vi åka runt i Sverige. Jag tänkte dessutom köra utan tidspress så att nu ska få så hög poäng som möjligt. Det låter bra, eller hur? Here we go! Typ i Sverige, jag vet att vi är inte Sverige. Det här ser ut som typ så här svenskt villområde. Istället att det ligger utkanten av ett större samhälle kanske. Här har vi vägskylt. Då ska vi se, då har vi Gävle, väg 56, Rundby-Bilsta, sen så har vi Norrköping-Ludvika, Eskilstuna. Jävla udda vägar, udda. Jag tänker så här, Eskilstuna är ju här, och sen har vi Gävle här, sen har vi Norrköping, och sen Ludvika. E18 i alla fall. Vi får hitta mer skyltar, ska vi se. Jävla Gerike, Sälen. Nu visar sig vara Örebro. Fast du skulle inte ta Sälen, utan då borde det nästan vara E18 lite högre upp, va? Vallby var det var vi var i alla fall. Det har vi lärt oss nu. Men jag skulle vilja ha en jädra distans tjottafräs. Varför talar du så konstigt? Det vet inte jag. Ja. Kan det vara utanför Västerås kanske? Nu har vi kommit någonstans. Skerik hittar vi här. Och där är vi Vallby. Ja, då ska vi ta reda på vägen igen då bara. Lugnt försiktigt. Det ska bli... Vallbyleden. Då är vi här just nu tror jag. Här då står vi på... Vallbygatan. Korsningen Vallbygatan och sen borde det vara någon Kärdalsgatan. Här var vi. Duff. Sen är vi då lite mer åt det här hållet, va? Där står vi och tittar norrut. Sen sa du, så det är lite mer där. Hopp. Okej, nu kör vi. 12 meter ändå. Jävlar. Fan. Ja, men 5000 poäng. Det tog bara 7 minuter. Inga problem. Jaha, så vi mitt ute i skogen. Satan i gatan vad jag hatar sånt. Alltså inte var i skogen utan i spelet. Var i skogen allmänt är ganska trevligt. Vad ska vi säga så här? Det här tror jag södra Sverige. Det tar jag bara på att det är alléer och lövträd. Det känns som skånisch. Sen så... Har vi ett kulturminnesmärke? Måste du ta det dalmål? Nej, det behöver jag faktiskt inte. Men något gårdsnamn eller liknande, jag egentligen måste ta mig ut på en stor väg och ta mig tillbaka därifrån. Det är ju ett litet detektivspel så. Öra är vi vid. Om vi åker via munnen till handen håller jag på att säga. Broddarp. Det låter ju faktiskt väldigt skånskt va? Alla arps. Broddarp. Amunnavred. Då är det säkert Småland, tänker jag då. Jag kan vara helt ute och cykla. Så det där, mögelost. Nollgärdet eller Nordgärdet. Ursäkta mig. Jag skulle vilja tag på en vägskylt så jag får reda på vad det är. Utanför Arboga. Det heter Arboga. Eriksberg. Alla ställen i hela Sverige har ett Eriksberg tror jag. Jaha. Kan vi få hitta den rätt region. Då tror jag att detta kommer gå jättebra. Hitta en lite större väg. Kolla vilka fina getter. Nu ska vi se. Arboga, Eriksberg. My god. Ja, vi åker väl mot Eriksberg då och ser om vi hittar något. Ör och broddar. Alltså jag tror ju det är här någonstans. Här vet du vad, jag tror det är Skåne. Där heter de ju Röd och Arpa. Brodda. Blabla. Varför pratar du så konstigt för? Jag pratar inte med någon. Eriksbergs gamla kyrka. Jävligt. Vart är det nya då? Alltså nog för att många ställen i Skåne är lite konstiga så. Men en offerkälla. Offrar man människor där eller något? Kanske i Sjöbo då? Jag känner mig lite vimlekantig här. Excuse me, have you heard about this concept called motorväg? Anne Lund. Det låter ju dock bekant. Eller så är det bara för att det låter som vilket namn som helst. Vilka fina vovar. Mm,
Woof woof. Ja, Lars-Göran, kommer du ihåg den där sommaren och praktiserade på Google? Ja, du åkte runt hela byn. Genom skog och mark och dokumenterade åt den där Google Maps. Vi skulle lika gärna kunna vara där vi började nu. Det vet inte jag. Har vi Floby? Då åker vi mot Floby helt enkelt. Sånt här kan hjälpa. Hör du, Bosse, Lasse, Margareta här. Du har ju inga loggor på din bil överhuvudtaget. Satan. Jag ser inte skogen för alla trän. Ja, de uppfann ju elektriciteten här i alla fall. Trevligt. Då det här är unga. Någonting runga. Mjäldrunga kyrka. Hopp. Annelund och Floby. Den här var inte lika lätt. Kan vi lätt konstatera. Här har vi lite större väg i alla fall. Jag tror vi är i Falköpings kommun. Eller precis utanför. Var fan ligger Falköping då? Jag är helt ute och svamlade till. Falköping är på västkusten. Nej, Falkenberg jag tänkte. Kanske är... Det är massa köpingar. Det är liksom Jönköping, Linköping, Norrköping, Nyköping och Köping. Kan inte Falköping vara här någonstans då? Jag trodde först det var ammo, alltså ammunition som loggar, men det är det inte förstås. Ja, fan. Jag är så jävla dålig så att jag får åka vidare ta. Mot Falköping. Ändå rätt att det var södra Sverige. Va? I och för sig hälften av Sverige är faktiskt södra Sverige om man ska vara knörslig. Herrljunga känner jag gärna då. Där har man väl åkt en del. Vart fan ligger Herrljunga då? Inte Herrljunga här uppe. Det är då Falköping i alla fall. Fan vad trevligt. Nu börjar det ta sig. Det var inte varken Småland eller Skåne. Det var Västergötland där vi. Då ska vi bara hitta vart vi var. Jävla kyrka fan. Okej, nu försöker Eriksberg hade vi någonting. Jag tänker så här, om vi börjar försöka hitta Eriksberg. Så delar jag upp liksom, vi har Falköping här. Tänker att så här, då sätter man först den så här, boop. Och då hittar jag inte, då sätter vi den i andra hörnet. Boop. Eriksberg. Poof. Big brain. Och här har vi jävla kyrka, fan. Så då borde det vara, nu ska vi se, då borde det vara typ... Ja. Ah. Okej, vi får börja från början. För grejen är att det är ganska långt mellan några riktmärken, va? Det är inte så att man kan fråga de här vart de ja. Vart de bor. För de svarar inte. Då har vi Holmen. Sen på en karta undrar man liksom. Jag tror inte det. Det här kan bli svårt. Och det här kan bli svårt. Armbjörntorp. Det är inget jag ser så, va? Är det vägskydds? Jävla kyrkan är vi vid här i alla fall. Men du. Jag var vid en annan jävla kyrka här för... Är det samma jävla kyrka? Jag vet inte. Jag tänkte så i så fall. Där är vi öra ju. Det känner jag igen. Vart har vi jävla kyrka? Det måste ju vara här någonstans då. Och jag tror... Jag får ta en jävla jord. Undrar om det är den här jag åkt på. Vi tar här. Får vi se. 2,2 kilometer är ändå godkänt på en liten skogsmurvelväg här. Det var Hallanda säteri. Närmsta någonting jag kanske skulle med det. Så jädra små vägar alltså, va? Så jädra små vägar. Ja, jag är nöjd ändå. Jaha, nu har vi tillbaka till civilisationen. Ja, ursäkta, var stod det här då? Google får inte åka in på denna väg. Här parkering endast för våra gäster. Inga gäster. Var ska de boende parkera då? Ingen aning. Det är lite berg och grejer. Det finns ju det överallt i Sverige typ. Och Sverige, man kan inte gå riktigt så här i städer på arkitektur, för allt ser det lika 50-talet ut liksom. Men du, vänta. Är det här något från kommun?
kvarteret litografen, men kör försiktigt. Käften. Jag har ingen körkort. Du ska då kunna köra försiktigt. Den här kommer vi nog naila på metern, alltså. Så fort vi bara får en hint om vilket jävla kommunhelvete vi är i, så inga problem, ska vi säga här. Står det på skylten. Välkommen in till träffpunkten. Förvaltningskontor låter ju bra, tycker jag. Det ska vi ta reda på. Har du något riktnummer? Byhöjden. Anmäl intresse 28 mars till 11 april. Ja, men det är ju snart det. Trevligt. Och vad är det för trafikbolag här då, ska vi se. Inget jag känner igen. Hallå där. Läget. Jag känner inte igen alls. Så jag tror det är norra Sverige. Tänker jag. Hallå, hugger barren ute på promenad. Jag är från Gagle. På något förvaltningskontor hittar jag inte jättesmidigt så. Då får vi leta efter nya hintar. Späcker på vägen. Upp. Här fanns grejer. Hallå så. Husvidjan. Här har vi lite företag också. Vi har Ulrika Sklippcenter. Enjoy Nöjescentrum. 060, det måste vara typ Sundsvall kanske. Varför då, undrar ni? Jo, för att jag såg att det stod Sundsvalls vårdcentral. Ja, då har vi ändå hittat mitten av Sverige här typ. Ska bara se vart vi ska vara. Det måste ju finnas mer än en vårdcentral. Bosvedjan heter det här. Ja, vi är här. Kolla vad fint. Jajamän, då går vi till starten igen och kollar vart vi är. Då är ju vi då. Kvarteret knaperstekt bacon. Han, det fanns ju hur många skyltar som helst nyss. Snälla lilla gubben. Det är sånt här, allt är samma gata. Kan vi ta oss ut här? Ut. Jag kan inte vara kvar här. Här. Litografen. Bångevägen. Bågevägen. Var det? Då ska vi hitta Bågevägen. Här har vi då Bågevägen. Tillbaka till start. Då är vi då vid Bågevägen 198-210. Ser vi inte riktigt här, va? Har vi en förskola typ över här? Det ser nästan ut vara slutet. Tycker ni inte det? Det tycker jag. Om vi följer den går du självklart runt jädra ring här, ska vi se. Då får du väl andra hållet då. Vart slutar Bågevägen? Bäckebovägen. Bågevägen. Här går de ihop. Och så hade vi en liten... Vart är jag nu då? En liten gångstig. Jag tänker att det skulle kunna vara där. Men då betyder det att förskolan är där. Det är det inte. Det är det inte. Du åker här. Hoppan i gatan. Kan det vara den här då? Att vi liksom är inne på den här och slirar. En sån korv. Korv. Hittar vi mitt kakel här. Så. Ränna in i kaklet. Det är liksom en tarm. Det är bilvägen här. Ska vi se. Då har vi Bågevägen. Åker in så. Vi hittar korsningen här då. Vad är det här för gata? Skravlingsvägen. Här har vi Skravlingsvägen. Då är det här. Nu jävlar händer det grejer. Då åker vi. Upp här. Står en vägsnummer här. Backar vi lite igen. Då kommer vi in här. Det är inte första höger. Där är vi en till höger. Det är inte bilväg det där, va? Där har vi dock en. Vad heter du då? Vad heter du då? Jag borde få se på silten här, ser du. Bågevägen igen, bro, va? Då tänker jag att det inte är här. Utan då tänker vi att det är där. Då har vi, ska vi se. Bågevägen där igen. Och sen så har vi någonting, ska vi se. Kan det vara cykelvägen här då? Här är cykelvägen. Gött. Genom här. Hamnar vi där. Inte så?
Vänta lite, det här är en korsning så. Missar jag något? Här är korsningen. Nu är vi där. Och sen är vi där. Och då ska vi se starten. Pop. Och då anser jag att vi har ett stopp här uppe. Det är du. Sen har vi den här. Alltså står vi här. Kollar vi huset. Ja, lite längre ner. Där kanske. Yes. Oh, 2 meter ifrån. My god. Pro detective. Here we go again. Oh, här har min grill. Ivars grill. Då är det typ Värmland, säger jag. Ingen aning. Jag bara gissar upp något. Fotogalleri, fotolab och så. Vi låtsas att vi är i Värmland, tycker jag. Nu är det någon som ser det där och bara, ja, men det är där. Ser du inte det? Nej, jag ser ju faktiskt inte det. Och en Kungsgatan. Det finns ju absolut inte i typ hela Sverige. Det var Drottninggatan liksom. Torgkungen. Fantasilöst. Tjena. Just här. Ordvits oväntat. Vänersborg tror jag att vi är i. Ligger förstås vid Vänern. Vänersborg. Idiot. Välkommen från hit. Så. Då åker vi tillbaks. Och då står vi precis vid Tarje här, vet du. Eller vad det nu är. Det är väl en parkeringsplats som inte annat. Korsningen. Kungsgatan och Edsgatan. Där hade vi en Drottninggata i alla fall. Trevligt. Det går väl Nygata. Har också en allen. Alla samhällen i Sverige. Här är vi Edsgatan. Här är vi Kungsgatan. Här är vi Grillivar. Då är vi där. Vi är tillbaka. Boop. Då är vi hemma kväll här. Ett steg. Då är vi nog nästan här precis. Lite mer. Där skulle jag säga. Där. Go. 2 meter. Jaha. KM Deck Service 0922. Det måste väl vara norrut i alla fall, va? Följar och lager och KM-däck och grejer. Jo, men nu jädra ska vi se. Här har vi fysioteket i Kiruna. Jag vet faktiskt inte. Det låter man inte i Kiruna. Nej, jag vet. Ursäkta, kan vi få se liksom snusgrossen? Nu ska Sarjan Toko. Då är det väl här uppe mot gränsen, ish. Tänker jag och måste erkänna att jag är lite dålig porter där uppe. Det är sånt som händer. Philips i, ja, säger det inte. Ballingslöv. Kan vara det. Vart är nu ligger? Fan, Ballingslöv. Ballingslövigt. Där har vi en ICA Maxi. Ska vi försöka åka dit? I däcken igen. Kungsfiskaren. Hörru du Bosse, varför kan du inte åka in här? Idiota. Det är Kungsfiskaren då, det är skitsamma. Jag tror det här då. Yuki Boys Last Obby. Okej. Okay. Vi svänger höger. Ska vi se, har vi någon hint här? Sundsvall och Björka och Finland. Och vi i fyran. Vart ligger i fyran? Hur högt går i fyran? Visar de mot Finland också, så tänker jag att det ska borde vara här någonstans. Björka. På det här hållet så hade vi Sundsvall i fyran. Luleå 12 mil och så Sundsvall 600. Då är närmare Luleå Erna. Någonting. Kalix är inte jättelångt ifrån. Och här är vi Kalix. Det ska bara 5 mil. Åt något håll. Övertorneå. Jag vet faktiskt inte riktigt var det ligger. Centrum vårdcentral. Men ska vi börja kolla vad centrum heter då? Känns ju som en vettig grej, va? Fan vad rondeller ni har då. Stadshotell, Västra Esplanaden.
Typ ett kommunkontor eller liknande. Det är en större tätort i alla fall. Excuse me, I'm looking for the center of the city. Or town or whatever. Här, tror jag kommunhus. Kan inte vara där. Det stod kommun där. Ängsegård, Rosengård. Vi har hamnat i Malmö. Gränsgrossisten, ja men då måste det ju nästan vara... Kan det vara Haparanda då? Hamburger takeaway. Tinas restaurang. Kom, kom, kom. Okej, nu börjar vi närma oss centrum här tror jag. Är det här som är centrum? Tornedalen är vi. Det där. Borde vi vara här va? Kan det vara här? Tornedalen är ett ganska stort område och en speciell eget språk. Vad är det inte det? Handelsbanken. Min bank. Ja, inte just den här kanske, men... Stadshotell. Jag åker dit och kikar. Demografiska databasen, okej? Okay. Kul. Kul djur. Är det vatten, eller vad? Kungsfisk är den. Åkte inte förbi en annan kungsfisk där... Nisse tidigare. Jag har flera kontor helt enkelt. Jag antar att fisk är ganska stort här, så att... Det går en älv precis utanför. Det är säkert bra fisk i vatten. Vad står det här då? Makeup, tattoo, nails den här, okej? Okay. En inre kraft. Personlig abstinens. Norra skogssågarna. Ägarna. Okej, nu är vi här igen. Det är Sverigefinska kyrkan det här, Svefi. Jag vet inte. Jag bara drog något i rumpan. Norrbottens media. Jo, jag vet att vi är i Norrbotten. Men fan var. Där är det där tornet igen. Tornedals hemslöjd. Finns något som bara heter Tornedal då? Jag tror ju vi är här i Haparanda va. Men... då vill jag hitta då... Om vi åker ner mot vattnet. Och sen åker österut. Sen åker vi, jo men nu åker vi västerut. Då borde det där vara Finland här på andra sidan om jag tänker rätt. Det är inte säkert. Haparanda tingsrätt! Jag sa ju det! Sitta, titta! Okej, okay. Då har vi hittat rätt. Då ska vi bara hitta hit. Vart vi nu är. Norr Malmsvägen. Vad har vi in här då? Skomakargatan. Han står det. Norra Industrivägen. För det var fördomsfull, men det verkar som de har fordon som går på rengas. Just det, där hade den där snusgrossisten, ja. Borde inte han vara... Ganska det. Däckservice. NTT-däck är det här. Det är inte samma. Gottebiten. Så har vi stormarknaden där. Rikets sal. Akta er för dem. Norra industri... Industrivägen. Hette det Stockholmsvägen? Björnholmsgatan. Här är vi snusatleten. Måste vara där va? Malmsvägen. Där. Det fanns flera snusoutlets här. Måste varit här då. Ska vi se. Då har vi korsning. Nej, T-korsning. Efter det där. Så här. Boom. En meter ifrån. Snyggt jobbat Figge Digg. Oh my god. Det är mycket poäng. Vi hade ju då en miss och då var vi mitt ute i skogen. Så att, bra jobbat till mig själv. Tyckte du det här var roligt på något sätt? Ja, då tummar upp klippet och så prenumererar du om du inte redan gör det. Så ses vi en annan gång i något helt annat. Du kan ge in klockan också, kanske få reda på när jag streamar. Jajamensan, ha det gott. Hej då!